Ja, då är vi tillbaka med herrarna här i studion. Johan, nästa match för er, vilken är det? Mullsjö, borta, lördag. Ja, tuff tillställning i Mullsjö. Ja, det blir det. Det är lilla byn där, det är alltid fullt med publik och det är bra tryck. Storvreta, derby, när smäller det mot dem? 26 november. Hur ser du på Storvreta i år? Ja, väldigt bra. De gjorde ju bra värvningar i Nils Bert och Jimmy Pettersson. Jimmy Pettersson, precis. Ja, det går jättebra. Viktor Blad också. Mm. Ja, det går jättebra för dem, såklart. Ja. Ja, hur är det att spela derbyn inför fullsatta läktare? Ja, hur kul som helst, såklart. Ja, det är grymt. Är det bra drag på publiken på de här matcherna? Ja, så alltså där vill jag nog säga. Det är, såklart när det är mål så blir de ju glada, såklart. Ja. Men annars så tycker jag inte. Det är liksom hög stämning, men det är ingen lag som har någon publik så, tycker jag. Eller? Och heja, klacken har väl kanske inte riktigt kommit in i innebandyn än. Eller, ja, Alunda har vi, vet vi väl, i division 1. Jag vet inte hur det ser ut på de andra lagens matcher. Mullsjö har väl... Mullsjö brukar väl vara bra att trycka. Nästa sidan brukar komma ner ibland. Ja. Och det är kul. Mm. Men i Superligan, vilken bortamatch är som är där är bäst tryck? Ja, men det är nog Mullsjö, tror jag. Mm. Ja. Vad var det då? Ja. Farmers, eller vad heter de, tror jag? Nej, kanske inte. Farmers, det är Hagundas gamla. Vi tänkte göra så här. Vi har en programpunkt. Vi kallar den för Hagundafabriken. Där vi tittar på spelare som har varit fostrade i Hagunda eller spelat i Hagunda och idag spelar i någon division högre upp än vad Hagundas herrlag gör. Och för den delen har vi också en damspelare på högsta nivå och till och med i landslaget. Och det är ju Amanda Delgado Johansson som kommer ifrån Hiffen. Ja, eller hon kommer väl inte ursprungligen från Hagunda, men hon hamnade i Hagundas pojkar 95-lag. Som ju var ett av Sveriges absolut bästa lag i den åldersgruppen. Och hon gick in där och tog en plats. Hon var ganska länge också. Ja, hon spelade där några år. Var nere och vann Prag-kuppen bland annat och så. Hon är ju, jag har varit kollat på ett antal av FBCs matcher i år och hon är ju... riktigt, riktigt bra. Rasi, när han var här senast, sa att hon går lätt in i en tredje linje i division 1. Har ni sett några FBC-matcher i år, eller? Tyvärr har jag inte hunnit se någon match. Nej. Jag har sett två. Jag har sett. Hur tycker ni att det ser ut för FBC? Jo, men det går ju bra, såklart. Eller, de är duktiga. Marco där kör ju 2-2-1 där. Okay, men de har lyckats bra. Marco, du har väl haft Marco som tränare också. Han var väl 6-7 år i Hagunda, va, tror jag. Ja. Hur är han som tränare? Jo, en bra, lugn, harmonisk. Har sin spelidé. Ja, det är bra. Ja. Han är ju väldigt bra för ihop en grupp. Och han är, som du säger, lugn, trevlig, social. Så att han brukar få bra stämning i sina dagar. Mm. Sen har han ju en tydlig spelidé dessutom. Mm. Han vet hur han vill spela. Ja. Vad säger du om FBC? Jag tycker de ser väldigt stabila ut, framförallt. Det är kul att se, för det är väl någonting som inte riktigt var förra året. Det rasar när det rasar ordentligt och lite grann som vi var i Hagunda faktiskt. Ja. Nu har de hittat en stabilitet. Ändå som på pappret så är det väl egentligen ett sämre lag i år. Tycker jag, men jag har lite för dålig koll kanske. Men ändå presterar de mycket bättre och det är kul att se. Jag gillar ju deras värvningar ändå. De har fått in folk med attityd som kämpar och tar i och sliter och inte ger sig. Och jag tror det är precis vad den där gruppen behövde. Det ser riktigt bra ut. Om vi tittar på en annan spelare som spelar i SSL som fostrade Hagunda. Jesper Johansson i Linköping. Du har väl spelat mot honom några gånger. Ja. Kanske med också. Ja, precis. Både med och mot. Det är Jesper som spelar. Ja, han är duktig, såklart. Bra skott, bra teknik,
Han retar upp han lite lätt också. Det är extra bra. Ja. Det var ju några år sedan han var i Hagunda, men det har ju hänt lite sedan dess, även har väldigt lovande också. Hagunda kom upp som, tror jag, 14 eller 15-åring i A-laget. Han kom upp tidigt. Sen är det väl tyvärr så att hans största merit i Hagunda, eller merit är det inte, men han var ju med när Hagunda åkte ur Division 2, som är motsvarande Division 1. Det var sista säsongen där i här laget. Ja, och det är ju därför vi kallar han för indianan också. Det blev ju några sådana under den säsongen. Och nu har han väl varit i Las Vegas, va? Ja, precis. Han missade senaste matchen och kommer väl hem pank nu då. Ja, så är det. Om vi tittar då i ditt Sirius, finns det också en del med lite Hagunda ursprung? Ja. Är du? Ja. Det är Mattias Jansson som har fått kliva upp i A-laget. Mm. Och du har även Hampus Bodin och Mattias Gällrud. Mm. Riktigt ett helt gäng med Hagunda-spelare med som ursprung. Ja, det är kul. Hur går det för er? Det vet vi redan, men för de andra? Jo, Matte där, han har varit riktigt bra på försäsongen och därifrån fick han plats i A-laget. Han har inte spelat riktigt så många matcher nu, men han är duktig. Ja. Riktigt bra. Hampus Bodin, väldigt duktig målvakt. Har inte fått chansen ännu. Får du se hur det går. Ja, det är väl tufft också med tanke på vem som står i kassen idag. Och ja, precis. Meriterna Petter har. Ja, exakt. Ja, det är ju svårt såklart, men han kör på ändå, det är bra. Ja. Och Gällrud skadad som jag förstår det. Ja, han har nog slitning i korsbandet tror jag. Inte helt av, men ja, så han kör ju rehab på fullt nu då. Mm. Snabb spelare, riktigt bra. Blomstrar, gjorde riktigt bra matcher förra året. Mm. Snabbheten har väl hans farsa lärt upp honom också på. Precis. Friidrottsscenerna där. Ja. Vad tror man om hans tidsplan då? På skadan tänkte jag. Nej, jag har faktiskt ingen aning. Han ska ju få något skydd och grejer och så det är oklart. Mm. Går till storheter då. Har vi också några spelare som har spelat i Hagunda och även är fostrade där. Anton Wallenvik, fostrad i Hagundas juniorer. Vad säger vi om Anton, Anders? Anton är ju en stark spelare och en riktig kämpe som alltid ger 100% och har alltid gjort hela sin karriär. Han var ju en jättetalang som yngre och har inte kanske riktigt blomstrat helt. Han har nog mycket kvar igen. Har du även några U19-matcher va? Han spelade U19, precis var med i finkampen och tror jag till och med avgjorde den, vill jag minnas. Han gjorde fem mål. Han har varit skadad, så han missade väl hela försäsongen i Storvretan. Men han är tillbaka igen från skada, men har inte riktigt fått chansen än tror jag. Okej. Okay. Jocke Olsson, inte fostrad Hagunda men ändå spelat några säsonger. Och var väl poängkung hos oss när han väl spelade, eller? Ja, det är ju minsta man kan säga. Han var poängkungarnas poängkung. Den säsongen när han gick till Storvreta så hade han spelat 16 matcher i Hagunda. Jag tror han gjorde, om han gjorde 68 poäng eller något sånt på riktigt mycket, 16 matcher. Och det är ju då ändå i motsvarande division 1. Ja. Hur är det Jocke att möta? Ja, riktigt avvägg. Han glider igenom, får bollen med sig fötterna hela tiden och är riktigt avvik faktiskt. Ja. Och sen så har vi också Viktor Blad som var med förra säsongen även om han var skadad en stor del av säsongen. Fått chansen och även fått chansen att spela. Har du koll på hur det har gått för han? Jag har bara sett två matcher med Storhet och Viktor spelar båda två. När de gått på tre, när de gått ner på två så har han fått vila. Nej, jag tycker han ser bra ut. Han är ju stor och stark. Liksom. Han är ju ett fysfenomen. Liksom. Han utnyttjar det på bästa sätt. Så jag hoppas att han fortsätter få chansen. Även för att det kommer tillbaka lite spelare nu. Mm. Det är starkt ändå att gå från att vara skadad hos oss så mycket och jobba sig igenom en försäsong i Storvret och knipa en tröja. Ja, det är, men han har ju fysen med sig. Så han jobbar stenhårt med det. Och det är vi som har lärt han det.
Ja, det vet jag inte om vi ska säga. Men om vi går till Gävle då. Där har vi en målvakt som också spelat i Hagen, Anders Steinek. Som också är fostrad i Hagen, kommer från ungdomsverksamheten. Ja, Steinek. Han vill vara tillbaks. Ja, det förstår jag. Stor och lugn och riktigt bra målvakt. Ja, kompis i dig. Ja, väldigt bra kompis. Ja. Hur går det för Gävle? Lite tungt. Jag vill ramla in lite kassa bakom Steinek i år. Ja, precis. De har en vinst och sen resten förluster, tror jag. Ja, de får bara kriga. Ja. Det är helt enkelt. Vad tror du om Gävles chanser? Ja, de är nästan obefintliga. Ja. Ja, jag är benägen att hålla med. Det ser väldigt tufft ut om de inte växer in i det här och lyckas få några nyförvärv till julen kanske. Då. Så kan det vända. Karlstad har vi Zacke, Fredrik Sandqvist. Skada på försäsongen har jag hört. Gjort några matcher har jag sett han i matchprotokollet. Någon utvisning har han tagit och någon poäng har det blivit. Men, han assist har ja, men så mycket mer har inte jag hört. Har du, ja, han har varit med i tre matcher tror jag. Jag tror han spelar tre perioder också. Han har en dras med en skada som gör att han inte kan spela så mycket mer än så. Så han har fått haft lite tungt och kommer nog, tror jag, inte spela så mycket mer den här säsongen. Han ska opereras, vet jag. Okay. Så vi får se. Han, jag vet inte, det beror på när operation blir och allt sånt där. Mm. Så vi får se. Intressant. Karlstad har väl ändå börjat överraskande bra, Johan? Ja, verkligen. De har tagit många serier nu, tror jag. Ja, som sagt, jag har dålig koll, men ja, de har ju vunnit några matcher, det har jag sett. Ja, ja, de ligger, jag tror de har fått upp 10 poäng och ligger ovanför slutspelsträcket där. Så det får man väl ändå säga är starkt som nykomlingar. Ja, även om de har varit där förut. Vårt kära Granlo, Thomas Årberg, Anders. Har du haft en koll på honom under säsongen? Ja, sista matchen nu så stod det att han hade gjort några riktigt grymma busterräddningar. Så att, han verkar vara på gång. Lite knackig start. Jag tror han hade lite tufft mot Eva till exempel. Men... Ja, precis. Ja, den matchen var jag så. Den... Ja, framförallt men, kanske mot Storvreta också. Storvreta kanske det var lite tufft. Men ja, Årberg är också en fantastisk målvakt. En riktigt bra målvakt, en riktigt bra kille. Mm. Granlo börjar äta sig uppåt lite i tabellen nu, fått in lite nyförvärv och vi börjar vinna matcher. Mm. Svårt att spela där uppe på parketten mot dem, eller? Ja, det är studsigt och det blänker. Men ja, det är bara köra. Ja. Jag hoppas att Granlo kommer igång. Jag tycker att Granlo ska vara där uppe. Det är ett kul... Cirkusgranden. Ja, det är riktigt. Seriens sämsta plan. Och. Ja, det är bra att man har något att skylla på också när man spelar. AIK. Det är en spelare i AIK också som kanske inte jättemånga vet, men som har varit med på juniortiden i Hagunda. Och det är ju Joel Kanebjörk. Ord om honom, Anders. Ja, han spelade väl ett par säsonger i år innebandy Hagunda och klev upp i seniorlaget det år som jag var i Västerås. Jag spelade aldrig med honom tyvärr. Men han gjorde en A-lagssäsong i Hagunda. Spelade du ihop med Joel? Nej, jag tror inte du hade kommit upp i A-laget. Nej. Det var säsongen 2003-2004. Okej. Okay. Ja, det är en riktig slitvarg. Blev uttagen igen va, till landslaget. Stor och stark. Stor och stark och känsla av att han också är väldigt viktig för ett lag. Mm. Han är riktigt bra på att pusha och god energi hela tiden. Ja. Och det är ju viktigt. Vi har ju i år till exempel fått in Kristoffer Willund i laget som är lite av samma attityd. Absolut, på sätt och vis. Både och. Men, ja, nej, men det är helt klart en sån som verkligen driver på, sätter krav. Vi behöver det. Vi saknade lite grann det förra året, just kravsättning på varandra och både upp och ner. Mm. Och det tycker jag vi har fått mycket bättre i år och bara på gott. Ingenting ont faktiskt. Ja, kul. Tittar i Visby, storsatsande Visby som ska upp igen. Ny hall, tredje mest publik i hela Sverige i innebandyn. Och vi har tre spelare där i dagsläget. Det är Mattias Jansson,
Patrik Jansson och Marcus Åkerfeldt som vi tappade den här säsongen till Visby. Säger du om Marcus och hans förehavande i Visby? Ja, jag har inte sett en enda Visby-match faktiskt, tyvärr. Jag skulle väl ha sett flera stycken, men det har inte hunnits mer. Jag spelar själva och så krockar allting. Jag har ju hört lite grann om han att det går bra i alla fall, men jag skulle vilja se att han tar för sig lite mer. Jag skulle, ifall jag väl titta på en match då, så skulle jag vilja se att han tar för sig, för att det är en vansinnigt bra spelare. Han kan bli hur bra som helst verkligen. Visby satsning då, Anders, vad säger du om den? Ja, det är ju jättekul. Jag tycker med den satsning som de gör och det arrangemang de har, webbsändningar de har, allting runt omkring publiken, intresset, så det vore riktigt kul om de gick upp till Superligan faktiskt. Det är imponerande när vi har mött dem och sett dem. Det är imponerande organisation. Allting runt omkring är riktigt proffsigt. Patrik Jansson har fått en viktig roll i Visby. Tyckte jag såg han med kaptensbinden här om sist. Jag är inte helt hundra på den, men jag vet att han har en viktig roll i Visby. Vad säger vi om Putte, Anders? Putte är ju en sån här kille som kan göra lite vad som helst med en boll. Han, när han var med oss och spelade med oss, så var han ju framförallt en riktig poängspelare. Sen i Visby tror jag han har blivit lite mer av en kugge i lagmaskinet. Och som jobbar stenhårt och liksom sätter upp andra för lägen. Nu har inte jag heller sett några matcher i år, ska jag säga. Men jag har ju, han har verkligen fått en viktig roll. Och sen Mattias Jansson, du har inte haft honom eller? Nej, jag har inte haft honom, men vi har ju mött honom. Ja. Som sagt, det är en väldigt bra back också trots allt. Han får mycket speltid förmodligen. Det får han. Det går ju bra för samtliga de här spelarna i Visby, och det tycker vi ju bara är kul när de tar chansen att flytta så långt bort från mamma och pappa, eller? Ja, absolut, det är roligt. Du då, Johan, hur får du några kontraktsförfrågningar från andra lag, eller trivs du bara här med Uppsala? Jag trivs i Uppsala, ja. Det har inte varit så mycket kontraktsförslag för. Det är AIK då för 2 år sedan kanske. Men jag blev kvar och det jag är glad för det. Lika bra det, annars skulle ju pappa grina. Ja. Sen har ju Nico alltid ett kontrakt med sig i fickan. Ja, precis. Han har med det. Och så tittar vi på ett till allsvenskt lag då, Örebro. Där har vi Gustav Klang och Martin Syrén. Martin Syrén, Anders, känner ju du till? Ja, både Gustav och Martin är ju från vårt 95-lag som var riktigt framgångsrikt och bra. Där även då Mattias Jansson och Marcus Åkerfeldt också spelar. Tyvärr vet jag inte riktigt hur det har gått för varken Martin eller Gustav, om Martin har fått stå någonting, men båda de två är ju talangfulla killar. Som Gustav har ju redan varit uppe i Superligan och testat med Storvreta. Han gjorde en bra säsong med oss förra året och fick väl lite nytt självförtroende där. Hur var Gustav som spelare? Ja, han var ju en striker för oss lite grann, och nu spelar han back i Örebro, så det är väl skilda kontraster måste man säga. Vi har mött i Örebro för förra säsongen här, och då spelade han första femman i alla fall. Så han gjorde ju helt klart gott först. Liksom. Det var inga indianer där. Gustav har ju alltid varit hela sin ungdomsår i några år, så var han ju en striker. Först och främst. Så att det är lite spännande att han har blivit back. Ja, kul att han vill prova någonting nytt också. Har du spelat back någon gång, Johan? En center. Jag började som center faktiskt. Sen blev du forward när jag gick upp till A-laget, tror jag. Eller A-laget i juniortiden där, då gick jag över till forward. Och där skulle det vara. Hur fungerar defen som center? Jag vet, min tid i Sirius så tror jag du lyckas med ett tech på en hel säsong. Ja, men det var ju även i Allsvenskan då, tror jag. Ja, men det är fall. Men ja, det är inte jättebra. Som tur var så... Det är inte din uppgift. Nej, det får backar och center ta. Nej, men... Men du börjar bli lite grinigare igen, va? Ja, har du inte kommit av dig lite? Du är ju som bäst när du är grinig. Ja, jag vet. Jag måste bli lite mer grinig. Jag tror det i alla fall. För då kan ju du göra precis vad som helst med bollen. Du ska ju bara in i mitten och sätta den.
Jag tror att Sirius behöver det. Ja, jag får ta steppa upp. Få honom som slår mig lite innan matchen eller reta lite. Retas precis. Jag ska skicka lite SMS innan matchen. Ja, Anders, ändå en ganska imponerande uppsättning spelare som idag spelar i andra föreningar och högre upp. Mm. Och en stor del av de här som räknat upp är ju sådana som är fostrade i ungdomsverksamheten hela vägen upp i Hagen. Skulle få ihop en bra 3-5 om några när jag kommer hem, va? Ja, hyfsat. Ja. Kanske ett par av dem skulle gå in i andra femman till. Ja, okay. Ja, men det är ändå kul att se att det är så många som har Hagunda som moderföreningen som får chansen att spela där ute i högre divisioner. Och det är väl någonstans också vår tanke med verksamheten i Hagunda att kunna fostra spelarna på ett bra sätt. Ja, nej, men så är det ju. Vi vet ju att vi har ju två lag i distrikten som är högre upp. Sirius och Storvreta är där uppe. Det är inte, ja, vår målsättning är att skapa så bra förutsättningar som möjligt för spelarna så att de ska bli så bra så att de kan ta steget upp till Superligan. Hur, Johan, tycker du att du fick den utbildning du behövde när du var junior i Hagunda? Ja, verkligen. Som sagt, vi körde ihop det med Nyby samarbete och då... Vi åkte på mycket kupper och det var mycket gemensamt liksom, så ja, det var riktigt bra. Kul. Ja, det var väl egentligen allt vi hade i dagens program och jag får tacka gästerna för att ni kom och hälsade på. Tack för att du fick komma. Så får vi se när nästa avsnitt kommer ut.